This conference will now be recorded. Ja, hej allihopa. Välkommen till dagens webinar som handlar om Leons mane, eller hjärna kan jag säga. Just nu är vi 20 personer som har deltagit. So, the lion's mane, Erysium erinaceus, som det heter i vetenskapligt namn. Men den har flera namn. Leon mane, den heter det på grund av likheter, eller den ser ut som leonets mane, men deras, den har faktiskt många olika namn. Den kallas för skäggiga tand. Den också kallas för satyrs skägg. Den kallas för skäggig igelkott. Den är även känd som pompom, apahuvudet, bergprist, jordsvan. Och orsaken är av det trädlöslösa utseendet som den har. Så dixen lion's mane är ett ämne idag och jag kallar det den neurologiska vävnadsläkaren. Så här den ser ut. Den växer på träd. Den kan växa på levande träd och även död träd. Det här är en bild av lion's mane som ni ser. Och det här är den normala storleken av lion's mane. Det finns tre olika typer av lion's mane i marknaden. Erysium erinaceus, den första, och det är den som DXN använder. Den andra är Erysium americanum och den tredje är Erysium coralitis. På grund av deras medicinska värde och fördelar. Den här svan är kategoriserad som medicinska svan. För att den har medicinsk hälsofördelar. Denna svan har en mycket specifik åtgärd på ett visst system i nervsystem. Och det är därför ni vet, eller ni känner den här svan som en kraftfull superfood, eftersom det kan växa på levande träd eller död träd. Och som sagt, det är tre varianter. Och DXN använder den här som är Erysium erinaceus. Så här ser ut den andra variant som är americanum. Och den tredje variant ser ut så här. På skärmen ser ni Veldens afstomikologist, det är en läkare som heter Paul Stamets. Han säger att lion mane svamp är nyckel till naturens näringsämne för våra njurar. Jag ska spela en video om det går att spela. Så här är alla lion's mane.
Hör ni den här videon? Okej. Så det här var en video från Paul Stottman som berättar om hur lejons mane är bra för våra nervsystem. För att sjukdom som demensia eller de som tappar minne eller de som har svårt med koncentration eller de som har svårt med att skicka signaler till kroppen. Till exempel om man vill röra sin hand. Signaler kommer från hjärnan att vi vill röra vår hand eller vi vill röra våra ben för att gå eller för att springa. Allt signaler det kommer från hjärna till kroppsdel. Och om den är trasig eller giftig eller om det är någonting fel med den, då blir det svårt att skicka signal. Och det är därför lejons mane som en kost är jätteviktig för dagligt kost. Den här svampen är ganska annorlunda än andra svamporna. För att istället för kapsar och stalker, den växer utåt. Den växer inte inåt. Som ni ser, den har massa trädlösa hår typ av hud. Den växer utåt. En normala lejons mane är ungefär cirka 4-5 centimeter. Man kan hitta dem i marknaden. Det är lätt att hitta. Det beror på i Sverige. Jag har hittat den en gång i stan i Stockholm. Så jag ska dela några bilder. Att lejons mane är ätbart mat. Man kan äta den hemma så man kan koka den också. Så här den ser ut från i mitten. Man kan fritera den. Man kan laga soppa av den. Den smakar som kyckling. Riktig lejons mane svamp. Lejons mane som medicin har använts i flera år tillbaka i Kina, Japan, Korea för cancer och för matsmältningsorganer, våran matsmältningssystem. Och den är helt vegansk, så om man någon vill äta den, så man kan äta den som en kycklingersättare. Så här den ser ut när den är kokt. Huvudelementen av lejons mane, de två ingredienserna är hirinosans och erinaceas. Och det är därför den heter, lejons mane heter erinaceas erinaceas. Det är för att de här två är element, det är den mest aktiva element i dem som hjälper för vår nervsystem. Utöver den har mycket polysaccharides som ganoderma har. Den har adenosin som ganoderma har. Den har oleic acid. Den har många aminoacids som hjälper till att bygga protein i kroppen. Den har olika mineraler. Fosforus, järn, potassium, kalcium, vitamin B1, B2. Som vi diskuterade, det är ett kraftfullt superfood adaptogen. Och det hjälper verkligen hjärna, nerverna och försvarssystemet. Flera år tillbaka, folk som mediterar och de som för deras spirituella hälsa för att komma närmare, komma tänka lite mer djup. De tog lejons mane te och lejons mane kost som hjälper dem för att koncentrera mer. Och det här ser ni i Japan. Han har lejons mane i handen. Den här munken. Så lejons mane, den här element som heter erinaceas, den förstärker hjärncellerna. Den till och med läcker våra nervvävnader. NGF, det kallas för våra nerv växande faktorer och den kan bara ta viss typ av kost från kroppen för att förstärka sig själv. Och lejons mane
en av den post. Annars är det celler i hjärna kan inte ta allt kost från maten som vi äter. De kan bara ta rätt mat. På grund av sin låga molekylvikt, levnadsmännen är jättebra för demensia, Alzheimer, muskeldystrofi. Många människor de har klagomål att deras muskel växer inte. De äter mat, de tränar, de äter spirulina. Men ibland det är hjärnan som inte skickar signaler för att ta maten från kroppen och leverera till muskel. Så nervsystemet måste alltid vara friskt för att det är som busschaufför. Okay? Bussen kan ha allt kost som vår mage, vi kan ge den allt bra kost. Men om den har inte någon chaufför, om den inte vet var ska den gå, då får den inte muskel, den näring. Den är jättebra för Parkinson's disease. Den är bra för olika typer av sjukdom som är relaterat med hjärna. Till exempel förbättra minnor, Alzheimer, muskeldystrofi, epilepsi, koncentration, sömnproblem. Levnadsmännen är också anti-cancer. Den balanserar vår försvarssystemet. Den är antioxidant, den avgiftar kroppen. Den har många olika nervförbättrande aktivitet. Den är bra för diabetes. Den är bra för läcka av vävnader. Och för de som inte tror att levnadsmän är ett viktigt kost för våran som dagligt kost, då får ni se på den här bilden. Det här är våran nervsystem som börjar från hjärna och den har spridit i hela kroppen. Precis som våran blodsystem, våran blodvävnader. Det här är bara nervsystem som skickar olika signaler i hela kroppen. Och allting måste fungera på rätt sätt. Om det är någon blockage på någonstans, det kommer påverka andra delen av kroppen också. Levnadsmän är som sagt ett mat. Så det är inte någon fråga att hur mycket dosering man ska ha den. Man kan äta hur mycket man vill. Men om man vill ändå veta den minsta dosering, då är det 2 stycken per dag. Men folk som behöver eller folk som upplever något slags sjukdom, eller om någon är gammal eller om någon har något slags sjukdom i sin familj, då man kan självklart ha högre dos. Så det var allt om levnadsmännen idag. Om ni har någon fråga eller om ni undrar någonting om bara den här produkten, ni kan alltid skriva till mig eller ni kan skriva här på chatten eller ni kan skicka era frågor till vår servicecenter. Vi ses nästa vecka i vår nästa webbinar. Tack så mycket ni som har deltagit idag. Ha en bra dag.